mooi hoor. Jurske tuur, jongste tuur hè. Dat was geen tuur, dus ik meer dan 5 minuten wel. Ik heb wacht met 2-3 aan de lucht. Mooi. Ga ik op naar de hele tijd. Ja. Nu is het bort i den 90 graden. Yes, yes, yes. Ja. Så gäller det att snu vänster stiga. Ja. Inte snu bara så synkar du loss. Synkar du ända mer. Men det är en båt när det är kraft. Och det förvandlar sig lite för det är luft på foran skapar. Var kör jag hela tiden? Så det var väl en bobble som byggs upp. Han har flytt längst i ögon. Kula. Woohoo!
Ja, men det var en fin tur. Det var en fin tur. Kort. Men, vet du.